Uppgång i korten. Vi har fått flera rapporter och fler är att vänta. Nvidia kommer med rapport ikväll. Varmt välkomna till Börsfrukost. Det är onsdag den 25 februari och vid min sida denna morgon Elinor Bäcket och Gabriel Mellqvist. Varmt välkomna. Tack. Vi såg en stöts på Wall Street igår när AI-oron i alla fall i vissa branscher avtog. Vi fick ett tal till nationen från Donald Trump. Mer om det här strax, för jag vill ändå börja i de rapporter som vi har sett här på morgonen. Samhällsfastighetsbolaget, eller ska vi säga investmentbolaget SBB, har rapporterat ökar både hyresintäkter och driftöverskott under det fjärde kvartalet. Och det är en ganska positiv Leif Synnes som vi har, Elinor. Ja, precis. Och han har väl haft gott mod hela tiden, även när det varit riktigt kämpigt, får man väl ändå ha med sig. Men det är ju ändå ganska mycket som har fallit på plats i SBB på senare tid. Det är däremot en rapport och siffror som är väldigt svåra att traggla sig igenom. Men det är bättre hyresintäkter, det är högre driftnetto och det är ju såklart positivt. Och vi får ju också då PPI, eller fick PPI. Och här blir det också då att de här siffrorna går upp jättemycket. Och det är inte så konstigt, för man har ju förvärvat en jättestor fastighetsportfölj av SBB under den här perioden. Så SBB har ju då nu framöver likviditet för att rida igenom den här väldigt långa krisen som de har haft helt enkelt. Och det är ju såklart positivt. Så vi ska se vad som händer med kursen där. Om jag får flika in så är det ett väldigt svårbegripligt bolag, numera ett väldigt annorlunda bolag eftersom det är mer av ett ägarbolag. Jag tycker det är väldigt viktigt att belåningsgraden nu verkar vara i balans, väldigt positivt. Ska man säga något negativt så kan man ju fundera på varför man fortfarande har värdenedskrivningar i fastighetsportföljen när det inte är lika mycket av ett fastighetsbolag som förut. Ja, och PPI dubblar utdelningen. Och eftersom att SBB äger en så stor del av PPI, över 30% eller något sånt där, så blir det ju då att de får ganska mycket utdelning, vilket ju såklart är bra för deras kassaflöden framöver. 360 miljoner läser jag mig till. Intressant och väldigt mycket Ilja att det här är kvartalsvis utdelning man vill. Kom ihåg att SBB på Iljas tid införde månadsutdelning. Det var liksom ett småsparargrepp. Nu verkar man vara på väg att liksom ta till samma medel i PPI. Man kan verkligen tycka två saker om det. Man kan tycka att Ilja Batljan avskräcker. Hans senaste framfart på obligationsmarknaden har varit problematisk. Å andra sidan har han åstadkommit tidigt en väldigt fin resa för SBB-ägarna. Om man har lärt sig av sina misstag så kanske något liknande finns i korten för IPPI. Och så SBB säger också att de ska överklaga Finansinspektionens bot på 80 miljoner kronor. Det här gäller då fastighetsvärdering och klassificering av bolagsförvärv i årsredovisningen för 2021. Från då SBB och PPI till producentpriserna som ju steg 2,4% i januari jämfört med månaden innan och sjönk 2% jämfört med för ett år sedan. Det här enligt statistik från SCB. Och sen så Jag tänker på Volvo och Volvo, att vi har två likadana börsbolag på börsen. Nu har vi en makroindikator och ett börsbolag med samma bokstavskombination. Ja, inte lätt. Vi har fått något svagare dollar. Amerikanska 10-åringen har stigit 2 punkter till 4,05%. Det är efter Donald Trumps tal till nationen. Det här är ett tal som du har lyssnat på, Gabriel. Om man ser till börskopplingen, ser du att några svenska bolag kan påverkas av det som faktiskt. Man brukar ju titta på om man nämner vissa områden. Han nämnde till exempel inte Bitcoin, det kan vi återkomma till. Men däremot nämnde han, inte Vitrolife specifikt, men han pratade ganska länge om att hjälpa amerikaner som vill skaffa barn, att de ska få hjälp med fertilitetsbehandlingar. Det här skulle kunna påverka Vitrolife-aktien möjligen. Mycket spännande och börsen öppnar alldeles strax. Det som vi inte har hunnit prata
om, men det är ju flera bolag som har rapporterat utöver då SBB och PPI. Elinor, hur ska man tänka så här när det inte är så många eller så stora rapporter? Det blir betydligt svårare att liksom se kursreaktionerna. Men det framförallt tagit med, det gäller samma sak varje rapportperiod, men det har varit extremt den här gången, och det är ju att vi har sett väldigt stora rörelser, även i och för sig de lite större. Men ju mindre bolag, desto mer kraftiga rörelser som både kan, det kan ge ett och annat tillfälle kanske att plocka upp till exempel en aktie som man är intresserad över på sikt, för att helt enkelt för att det blir en överreaktion åt något endera håll. Och det är en del ganska stora reaktioner på börsen idag. Storbolagsindex är upp 0,3% här i starten. Det låg ju i korten att det skulle stiga. EQT stiger 1%. Elinor, där har ju blivande ordförande köpt aktier igen. Könsalata, ja, till en ganska rejäl 58 miljoner kronor om jag inte minns fel sådär. Så ja, men det är en väldigt pressad aktie. Det är faktiskt den aktie som gått sämst på OMXS30-listan, vilket vi skrev om igår på g5.se. Väldigt intressant. Dels har man ju fastnat i det här SAS-slakten lite grann. Många av riskkapitalbolagen globalt äger väldigt mycket mjukvara. Hela sektorn har tagit stryk av det. EQT dras ju också med ett mer verkligt problem. Det görs inga avslut i det att det görs få börsnoteringar. Det är svårt att sälja bolag. Det här gäller också hela sektorn, men det har dragit ut väldigt länge. 2025 blev ännu ett förlorat år sett till transaktioner. Och om vi då tittar på de bolag som har rapporterat. SBB handlas runt nollan, var upp 3%, nu försiktigt ner. Och om vi ser då till dagens stora kursrusare, Cincino, kosttillskottsbolaget, ett mindre bolag, Elinor. Ja, precis. Jag har inte hunnit kika på den. Men de går upp nästan 30% här. Man sätter, och det, vad jag kan se här, sätter man då ett högre marginalmål för innevarande år och fram till 2028. Och man mer än dubblar sitt redovisade EBITDA-resultat jämfört med för ett år sedan. 175 miljoner kronor här för fjärde kvartalet. Sen så om vi då tittar till Vitrolife stiger som börsen i stort. Flerie ser vi också stiga än 3%. Där har man tagit in 76 miljoner kronor i en riktad emission. Och där så är det bland annat Koenigsegg som kommer in. Och gruvbolagen, de är ju i toppen av listorna igen, får vi säga. Metallpriser är upp idag. Lundin Mining upp 3%, Lundin Gold upp 2%, Boliden stiger 1%. Och Elinor, jag tänker att vi tar tillfället i akt då och tittar lite på Lundin Gold. Hur ska man tänka på den aktien? Det är ju ett bolag som har stigit 150% senaste året. Ja, vilken fantastisk investering Lundin Gold har varit. Det inte alla vet, det är att det är endast en gruva som ligger i Ecuador. Och man gjorde den här med en fantastisk timing får man säga, och man lyckades hitta en av världens bästa guldgruvor helt enkelt, som man då köpte för en ganska billig peng relativt sett. Det har man också fått betalt för, ska sägas. Och under tiden, så man har väldigt höga guldhalter som man har hittat under en period där också guldpriset har stigit till offentliga höjder. Då blir det ju så här, då kan man fråga sig, vad är det som ska bli bättre nu? Och tittar man till analyskollektivet så förväntar man sig inte att det ska bli så mycket bättre. Och då blir det ju en ganska stor risk i den. Då gäller det att det som man ska betala för, det är ju liksom potentialen i det man ska hitta de kommande åren. Och det tycker jag inte att man får tillräckligt bra betalt för helt enkelt. Så jag har satt sälj på Lundin Gold.
Och dessutom det här att det är en väldigt tematisk investering. Och om man tittar på guldpriset så har det ju liksom totalrusat. Och det finns de som säger att det ska fortsätta framöver. Och det är mycket möjligt att det gör det. Det är ingen som sitter för facit. Men jag tycker inte man får betalt för den risken i den här aktien just nu. Och samtidigt så vet vi inte heller när sentimentet vänder. Alltså guldpriset har ju varit fantastiskt, men det kanske inte fortsätter för all evighet. Ja, och aktien är faktiskt ner i år. Så vi får se vad som händer. Men kommer vi ha ett lika bra sentiment om 1 år? Kommer guldpriset fortsätta uppåt? Man ska komma ihåg också att ju mer och ju djupare man gräver i en gruva, desto dyrare blir det också att få fram de här. Och det ska vara lika höga halter och så vidare. Så att allt det ska vara liksom, lika bra eller bättre om 1 år. Det är då ska man få väldigt bra betalt för att ta den risken. Och om man lyssnar på Donald Trump, då kommer ju allt vara bättre ju längre tiden går. Vi nämnde ju State of the Union här inledningsvis, men vad tar du med dig från talet? Ja, möjligen skulle man kunna säga att om man tror att guld gynnas av att det blir större skulder och mer ofinansierade underskott i den amerikanska budgeten, då fick man nog vatten på sin kvarn. Och det är det många tror. Talet. Och det tror ju många. Och det är klart att ett stigande guldpris skulle ju få analytikerna att i efterhand justera upp sina prognoser. Och det är ju risken om man kliver av en sån här aktie. Men jag delar resonemanget här. USA går in i en guldålder förstås. Budskapet väldigt mycket var ju väldigt likt Donald Trumps vanliga retorik om att exempelvis börsen har aldrig varit så bra, inflationen har aldrig varit i så bra kontroll. Den hade felaktigt, sa han, aldrig varit så hög som under Joe Bidens tid. Det stämmer ju inte, man hade ju högre inflation efter exempelvis första världskriget. Men det var ju ett väldigt typiskt segertal. Det var ganska skickligt. Donald Trump är ganska rolig. Han fick god draghjälp av att hela USAs hockeylag klev in och fick stående applåder från hela kammaren. Han fick till och med en stående applåd från Elizabeth Warren, en politisk motståndare, eftersom han vill förbjuda insiderhandel i kongressen. Vad gäller marknaden så tycker jag det är värt att nämna Bitcoin som steg markant inför talet. Bitcoin har ju gått väldigt dåligt på senare tid, till skillnad från guldet. Jag tror att det blev en besvikelse. Bitcoin spikade upp strax innan han började prata. Han nämnde inte kryptovaluta. Han har ju tidigare pratat väldigt mycket om tillgångslaget och blockkedjan i allmänhet. När det uteblev så, som man ser i den här grafen, så kom den uppgången av sig. Det jag också tyckte var intressant, vi har pratat väldigt mycket tullar och att han ändå antyder att tullar skulle kunna ersätta inkomstskatten. Väldigt fascinerande. Och så riktade han ju en hård känga mot domarna som var närvarande i salen, apropå att de har stoppat hans tidigare tullbesked. Å andra sidan ska ju fortsätta ta in tullar. Det blir spännande att följa den utvecklingen. Ska ta bort inkomstskatt helt och hållet. Han gjorde också skattelättnader. Han sa felaktigt att han hade presenterat den största skattesänkningen i USAs historia. Men det var ju, Beautiful Bill var en stor. Men han bjöd också på en ny form av en slags matchning för pensionssparande ifrån offentligt håll. Ja, det är mycket som sades. Är det någonting som du kanske var förvånad över inte nämndes? Jag funderade lite på att han inte pratade så mycket om Iran som jag kanske hade trott. Han var åtminstone dämpad mot Iran, att han var hotfull men upprepade att förhandlingar pågår. Vi väntar fortfarande på ett löfte om att de aldrig ska bygga ett vapen, alltså ett kärnvapen. Så Iran nämndes, men i lite försiktigare tongångar än vad jag kanske hade trott. Så det blir väldigt intressant att följa och förstås en rysare för oljemarknaden. Verkligen. Och vi ser att oljepriset rör sig inte så mycket idag. Knappt $71 fatet för Brent-oljan. Och det som vi inte har hunnit prata om överhuvudtaget den här sändningen är väl det som vi brukar... Som ännu inte har hänt. Exakt. Nvidia kommer ju med rapport efter Wall Streets stängning. Elinor, förra rapporten skrev du att den citat var inget annat än ett styrketecken i mastodontklass. Hur är förväntningarna nu? I mastodontklass. Nej, men det är ju så. Och när det handlar om Nvidia så blir allting väldigt stort. Det är 8% av S&P 500 eller något sånt där. Jag upplever att det var mer nervositet förra rapportperioden än vad det har varit nu. Men det är ändå de samma tongångarna, att det här kan sätta sentimentet
för kommande månader. Och det är ju inte så konstigt då eftersom att vi har haft så mycket AI-frossa. Så vad är då det viktiga? Jo, men det är ju minsta lilla tecken på att efterfrågan på AI minskar. Då kan vi ha en väldigt sur börs framöver. Och det som också kan bli lite mer, alltså det som kan bli intressant, det är ju det som har hänt från nyligen, det är att man har ju tagit bort den här stoppet att man inte får leverera ett visst typ av chip till Kina. Så att höra mer om man har kommit någonstans framåt i det kommer också kunna bli intressant. Så ja, en liten rysare ikväll får man ju helt klart säga. Jag skulle vilja komma med en annan prognos. Jag skulle säga stor rysare. Jag tror att det här kan bräcka hela börssentimentet nu när vi är så Ja, men det är nervösa det. Ja. över AI. Och skuldkomponenten är viktig att ha med här. Det har liksom uppkommit ett nytt, eller vi har fått tillbaka en skuldsättningsoro på kreditsidan som kopplas till AI-hypen lite grann. Så jag tycker det ska bli jättespännande. Det blir det definitivt. Ja, men jag tycker det är spännande. Aktien är upp ungefär 7% sedan förra rapporten, men en bit är kvar till de liksom nya rekorden som man satte i oktober. Så jag tänker också att det finns liksom ganska stora rörelser åt båda hållen för Nvidia också. Absolut, men de har ju historiskt sett varit väldigt duktiga på att klå de extremt höga förväntningarna. Men det skapar ju också höga förväntningar som också blir svåra att leva upp till. Så ja, intressant, spännande. Ja, men mycket spännande. Och Får man flika in en rapport till? självklart. Nya rekordnivåer i Storbritannien, FTSE 100 och på all time high efter att storbanken HSBC kommit in stark brittisk-asiatisk gigant. Mycket att följa och allt det här följer ni såklart bäst på efn.se. Nvidias rapport ikväll, alltså mer om den i börsfrukost i morgonbitti. Och i börslunch idag vill jag passa på att tipsa om att det är Carnegie Fonders Sverigeförvaltare Mattias Sjödin som gästar. Det vill ni inte missa. 11:45 är tiden, precis som vanligt. Hej så länge. Det här var en produktion från EFN. Tillfällig ansvarig utgivare Erik Emanuelsson.